Alltså ibland går det inte att andas för att det luktar så äckligt. Bajs. Inlagt ägg, ungefär. Och toalettpapper och bajs. Jag står här på Kumlaskolan i Tyresö och här luktar det skit. Och det har blivit ett skolmiljöproblem där elever och lärare beskriver en helt ohållbar situation. Där lektioner har fått avbrytas i förväg för att de helt enkelt inte klarar av att sitta i den här doften. Alltså det stör vår arbetsro. Vi kan inte ha våra lektioner i våra lektionssalar. Man känner liksom hur det tar över. Speciellt när man ska ha lektioner och vissa lärare här på skolan kan inte ens så ut med lukten så de behöver typ gå. Ja, det är jättesvårt att klara av matten när det luktar jättemycket. Det luktar jätteilla också. Man vill inte gå ner till klassrummet för det luktar jätteäckligt och ja, det är inte så mysigt att vara där. Jag behöver ta Alvedon flera gånger för att jag får ont i huvudet av lukten. Och sen har jag haft, vi har en lärare som får kvällningar, alltså hon typ börjar spy. Och sen har vi haft andra, vi har behövt ställa in lektioner, byta klassrum flera gånger för det luktar så äckligt. Har ni försökt påverka eller har ni försökt få skolan att göra någonting åt det här? Ja, vi har försökt pressa skolan väldigt mycket på att försöka fixa det. Men de har tagit hit några personer som ska se till att fixa det. Det har hållit på i typ 3 veckor nu. Och de säger att de ska fixa det, men de gör inte det. Och det blir aldrig någon förändring. De säger att det kommer utifrån, men det kommer från vattenlåsen i toaletterna. De har ju försökt att fixa det, men det har inte blivit mycket bättre på de senaste dagarna. Alltså lärare håller ju med oss elever och tycker att det är en förfärlig lukt. Medan vi har pratat med rektorn och han ger oss inte något direkt svar utan han undviker mest frågorna.